Välkomna tillbaka till veckans spik och knall. Denna gång ett lite annorlunda format, Per, där du och jag tänkte att vi skulle slå våra kloka huvuden ihop på en ganska så svår kupong med mycket division 1 och division 2 fotboll, inte minst. Mm. Och lite isländsk flärd. Ja, en speciell kupong, och vi kände det att vi behöver väl lite experthjälp här också om man ska vara liksom researcha och göra efterforskningarna ordentligt. Så att vi kontaktade ju faktiskt huvudtränaren för FC Gute, Christoph Lallé, och snackade lite med honom. Så det klippet, det kommer här. Så, då sitter vi med Christoph Lallé, för detta fotbollsspelare i Degerfors och Hammarby. Numera huvudtränare i FC Gute sedan 2021, om jag har gjort min research korrekt. Välkommen, Christoph. Tack så mycket. Vi tänkte kolla läget lite här med dig, för ni går ju hemmamatch mot Vigbyholms på lördag, och tänkte kika lite hur förberedelserna har varit inför matchen. Ja, nej, men vi kommer från en ganska fin period där vi har radat upp segrar, och känslan i truppen är ganska skön, så att i måndags skickade jag iväg dem på spa, grabbarna. De körde lite prehab, återhämtningspass, och sen skickade jag iväg dem på spa, och sen i tisdags har vi haft ett riktigt bra träningspass kopplat till matchen nu på lördag då. Och sen igår ännu mer taktiska inslag, så just den där taktiska biten har varit en ganska stor och bidragande orsak till att våra prestationer hela tiden blir bättre, känner vi när vi gör våra analyser. Så känslan har varit bra. Jag noterade, ni hade ju lite knackig inledning på säsongen här. Började med 3 raka förluster, men sen har ni börjat radat upp segrarna, som du säger. Jag ser att målskyttet har lossnat också. Det ser ut som att ni släpper in mindre mål. Har ni gjort några ändringar i truppen annars? Eller är det liksom att ni då skruvar lite på grejerna och så har det börjat klicka här? Ja, jag tror att det är viktigt. Vi kommer från inledningsvis i säsongen så hade vi 3 raka torsk. Och nu har vi 3 raka vinster. Och jag tror att vi ska liksom inte blicka för mycket på resultat och poäng, utan hålla oss på prestation. För det var det vi gjorde i början. Vi fokuserade på prestationen främst och se vad vi kunde göra bättre och vad vi behövde göra annorlunda. Och det är samma sak nu. Vi kan hela tiden göra saker bättre. Och jag tror fokuserar man på prestationen främst, så får man också marginalerna på sin sida. Man förtjänar den här turen, som alla säger. Tur förtjänar man. Ja, men hur förtjänar man naturen? Ja, och då är det då i vårat fall att fokusera på rätt saker. Och då är det prestation främst. Ja, för ni är ju erkänt hemmastarka på ön. Och vi har ju försökt vrida och vända lite på matchen. Men våra tittare kommer väl vilja veta hur du ser på uppgiften mot Vigbyholm på lördag. Vigbyholm är ett bra lag. Det får vi inte glömma. De spelar en väldigt, väldigt effektiv fotboll, skulle jag säga. De har 2 forwards som har mycket mål, varav en är avstängda matchen. Men de är ganska stabila när de får igång det. De får igång sitt spel. Att komma hit är ju en utmaning, så är det ju. Och det tog mig 1,5 år att fatta det här. Att vi har en geografisk position som innebär någonting. Och den grejen behöver vi liksom pinpointa och se hur vi kan utnyttja på bästa sätt. Planen är ju inte jättebra. Det är en ganska risig gräsplan vi har på vallen. Som gör att vi behöver anpassa oss till den. Och motståndarna behöver definitivt anpassa sig till den. Och det är inte lätt. Du som har bakgrund som fotbollsspelare själv vet hur viktigt det är att man gör liksom hemmaplanen till den här hemmaborgen som är överjävlig att komma till. Är det extra svårt för motståndarna just när man måste ta sig den här transporten till ön och sen möta er på en. Är det liksom ytterligare en dimension där som man kanske inte ser annars? Det beror ju på. Många av våra motståndare passar ju på att stanna någon extra natt och kanske se till att ha någon form av lite minicamp, lite miniträningsläger här. Det är ganska härligt att vara på Gotland också. Och det hatar vi. Vi hatar när de säger att det ska bli härligt att komma till härliga Gotland. Det ska vara vidrigt att komma till Gotland. Men den, jag tror återigen, vi kan inte påverka vad motståndarna gör. Det är upp till dem. Men vi kan se till att skapa en ganska oskön stämning på planen genom att vinna duellspel, vara tuffa och hårda, ta över matchen.
Och då kommer vi in på så här andra detaljer som inte har med taktik att göra, men mer mentala saker. Så det är liksom, det är en utmaning i sig att vara tränare, att dels ha liksom grabbarnas fysik, spelarnas taktiska förmåga, men också att de ska vara mentalt förberedda för kampen och säsongen. Och det är där vi lirar liksom, bland de här tre punkterna. Men om vi ska pressa det lite och säga så här, om vi tycker att FC Gute är en av de bästa hemmaspikarna på kupongen, tycker du vi är helt fel ute då? Eller vågar du sia om någonting? Eller är det bara uppgiften du fokuserar på? Ja, men alltså, tittar man på statistik, vi har 4 raka hemmavinster. Det säger ju någonting. Det är ju någonting. Och ja. Jag kan inte sia om någonting. Fotboll är fotboll. Vi kan få en skada i minut 2 och det kan förändra matchbilden. Vinden kanske spelar roll. Jag vet inte. Sånt där kan man ju alltid sia om hur mycket som helst. Men tittar man på statistik så ljuger ju inte oddsen. Liksom. Nej. Och truppläget för dig då? Du nämnde ju att de saknar ju några tongivande spelare. Men ni är hela och friska. Ja, framförallt så liksom sett till truppbygget i år så har vi bantat truppen och fått någon form av mer... Liksom, vi har effektiviserat truppen, vilket betyder att vi inte har 11 startspelare och liksom 10 utfyllnadsspelare, utan är det någon som faller bort? Jag menar, senaste matchen blev en av våra nyckelspelare sjuk på uppvärmning. Eller han kände sig lite dålig och sa på uppvärmning att nej, men det här går inte. Bra, kastar vi in Karl Östberg. Gör jobbet fantastiskt bra, för det vet jag att han gör. Nu har det varit lite så här sjukt. Det är sjukdomstider liksom, och det är några borta lite titt som tätt och sådär, men till på lördag så är i alla fall hela våran trupp komplett och alla är redo för fight. Men men härligt då, Kristoff. Vi får önska ett stort lycka till i matchen här på lördag. Vi håller tummarna för er lite extra. Super, det kommer bli kul. Ha det bra. Detsamma. Tack. Och det lät ju bra. Ja, så att det var ju bra info där, och vi tycker väl fortsatt att FC Gute är en av veckans bästa spikar på kupongen. Ja, jag tror att den här är riktigt, riktigt bra faktiskt. Den växte fram bra när vi pratade med Kristoff här, så att det blir helt enkelt veckans spik då från våran del. Mm. Och vi ska även ta ut en knall, och då bestämde vi oss för att leta oss ner allra längst ner på kupongen till match nummer 13. KR Reykjavik mot Vestmanneia. Får väl ursäkta slaktningen av det namnet, men här tyckte vi att ettan såg lite väl uppspelad ut. Ja, de har ju kommit från ganska okej facit, KR Reykjavik, men de har ju trots allt bara lyckats åstadkomma ett mål på hemmaplan och släppt in 2 på 3 matcher, så att det är ju lite knapert. Och Vestmanneia kommer ju från en trendbrott här med en 3-0-seger, så att över 60% på KR Reykjavik. Står det sig, så tycker jag att det här är en bra kryss-2 där man kan kliva favoriten, för att det ser ut att vara betydligt mycket jämnare än så på förhand. Ja, jag håller med. Ett översäkrat hemmalag här lockar inte alls, så veckans knall får helt enkelt bli på 2:an här i match 13 då. Mm.